Vin till honom. Du tar ju mycket efter honom. Hej! Glöggavdelningen. Ja. Här glöggas du. Sådär. Det var lite sikt. Det ringer ju. Det ringer ju. Det ringer ju. Har ni inte märkt det? Gå och öppna dörren. Det är någon som slamrar där. Gå och öppna dörren. Killar in med det. Ja, morfar! Tackspill. Nej, det är lika bra att du går till nästa hus. Men säger ju lika. Liv. Hej tomten! En ny tomte i år. Nej. Förra årets tomte pratade om finländska. Vad tog han vägen? Hon är på studieresa. Hon var inte en värdig. Hon var inte en värdig tomte. Kan tomten stå där? Jag står bredvid. Jenny, vi lägger ihop kruket över den här. Ja, inte så mycket. Så. Herman, låt tomten sitta där. Du får sätta dig vid Christian. Christian på knäet här. Vad fint. Har tomten kommit långväga? Ja. Ja. Var kommer tomten ifrån? Här har tomten en pall. Nordpolen, Här har tomten en pall. Du tar bort den där skiten så kan du... Kommer du från Nordpolen? Ja. Eller kommer du från Häggvik? Häggvik var det. Det ligger väl i Nordpolen? Eller? Har jag aldrig hört. Det ligger på Filippinerna. Jag kommer från Myndarhav. Det var inte. Han har simmat hela vägen. Ja, det ser ut som att ni har varit jättesnälla i år. Många snälla barn. Ja, När man sitter här eller så blir det. så. Ingen idé att östa tid. Jag har många familjer att Ja. ta tag i så vi kör igång direkt. Eller vad säger du, unge man? Karate. Du bara kolla reflexerna. Så, det där kan vi kolla. Det är lägre. Nej, det ser jag. Tomten är lite förvirrad tror jag. Kan någon vara assistent åt tomten och läsa på paketen? Det går nog bra. Du kan Jaha, dela man ut kan det vara- där sen. Du Messi. skickar vidare. Messi skickar vidare. Messi. Vi kör ett till mamma från Anine. Till mamma från Anine? Skickar vi. Jag skickar. Okej. Till pappa från Christian. Pappa. Pappa från Christian. Min pappa från Christian. Oj, oj, oj. Tackar. Jaha, då ska vi se. Till Laine Emantiaisa. Folk kan komma hem och köpa själv också. Har ni sett den här trissreklamen där man får vänta var och en tills... Ja. Det är lite går att skrapa tänder. Varför väl skulle ha dragspel? Till August och mormor och morfar. August. August, vad ska jag August, tomten pratar med dig. Herman från mamma, pappa, Anine och Christian. Det är till mig. Är du Herman? Jag tror jag Har du legitimation?
Nej, alltså det skulle egentligen mest vara stavet fel. Du vet Ja, det har stavat fel. Stav. Mamma, kissa inte de här glas så nära kanten. Ja, men jag lägger alla mina paket här, okej? till pappa från Anine. Pappa! Och så till och med ormarna, okej? Så att du är röst. Ja, ni är Okej. August från Lia, Petter, Christian, Nini och här. Till August. Japp. God jul Anine. Spännande! Lägg ner presenten, den öppnar man sen. Lägg ner. Petter från Lia och barnen. Och Balder. Va? Ett så stort paket? Japp. Hur ska jag, varför får jag så stort paket? Det är inte det största. Herman från mamma och pappa. Vad är det för Herman? Det är du. Jag skulle vara Messi, men jag stavar fel. Anine från Balder. Vad snäll Balder är det. Riktigt generös. Nu kör vi en plattutdelning. Alex från mamma och pappa Henke. Tack. Till Henke från mamma och pappa Alex. Det är likadant. Fantastiskt. Christian önskar Alex och Henke. Anine får också sån här plats från Alex. Många plattapaket redan. Och så hålla ordning så man nu. Ja, exakt. Det är mapplet. Ja, så får hålla ordning på plattapaket. Herman. Terminator från Alex och Och Henke. plattapaket. Mamma. Jag vet inte det här, men det går där man går upp och lägger dem. Du håller på så en gång till flest. Nej, det är bara respektlöst det där. Det är Det är ingen som får ta emot bakom dig. Till farmor önskar Alex, Henke, Emelie. Mamma. Nej. Till farmor. Det är som i gaffeln. Ja, hej! Från Tack Alex, så Henke mycket. och... Tack så mycket. Tack så mycket. Det var knytigt. Herman. Herman önskar mamma och pappa Messi. Messi. Och Christian från mamma och pappa Anine och här. Varsågod. Varsågod. Till farfar önskar god jul Alex, Henke, Emelie och hej. Sen har vi ett platt gäng. Sluta då. Jag tror jag dricker där, du tar inte med den dit. Drick där så kommer bakom. Precis. Har tomten tappat Gillar av? det här kortet. Nej, det gör Bara det ett inte. kort. Bara kort. God jul. Lia där så till Lia. God jul älskade. Så. Bla bla Ah. bla bla. Bla bla. Tänk bara, vad är det paketet vägen? Det är inget paket. Inget paket. Petter från Lia Band. Så är Petter kung. Det sitter en bra i platta. Till Herman från farmor och farfar. Till Christian från farmor och farfar. Och Henrik från Resargänget. Vilka är det? Och så Alexander från Resargänget. Surprise. Tog på sig till Anine. Ja! Vi kör på. Okidok. Herman från mamma och pappa. Varsågod. Här har vi god julkista från mamma och pappa. Mamma och pappa. Mamma och pappa. Jaha, jag tror det är det som jag har gått mamma. Jag bara, va? Okidok. God jul Anine från mamma, pappa, Christian och här. Tjutsigt paket. God jul Anine från mamma och pappa. En till till mig. En till. Ja,
Irta. Anine. Det är dekorerad. Det är väldigt för det. Till Hermanen ska Christer. Till Herman från mamma och pappa. En trollstav. Ja, Harry Potter. Vad heter den här? Vad brukar jag säga? Någon av dem. Harry Potter. Janus. Harry Potter. Ja, det är Luminous. Potter. Till till mamma från Christer. Det var till mamma. Ja. Vilken mamma? Vilken mamma? Okej, det är Christer. Oj. Så flytt. Aline är från mamma och pappa. Den var mindre än mitt paket. Herman från mamma och pappa. Herman från FCB Barcelona. Direkt här. Den var ett kontrakt. God jul Christian från mamma och pappa. Så. Aline från mamma och pappa. God jul. God jul Christian från mamma och pappa. God jul. God jul Herman från mamma och pappa. Gud vad jag var jättefint. Har det känt så bra? Aline från mamma och pappa. God jul Helga från Lia. Helga, Tack så mycket. God jul Helga från mamma och pappa. Herman får större än pappa. Det är som Pappa, jag får ta rekordet. God jul Christian från Herman och Aline. God jul Pappa, det verkar som att jag får försöka. Herman från Aline. Är det så? Jag distribuerar. Vänta på din tur. Det här någon där. God jul mormor och morfar från Christian. Helga. Tack så mycket. Varsågod. Tack så mycket. God jul Herman från Ballen. Åh, tack Ballen. Ballen är dyra. Mamma, Ballen kan verkligen slå in. Till min line från din Henrik. Från dig alltså. Eller kanske till fler Henrikar. Jag vet inte. Vadå? Är du pappan till Henrik? Nej, men han heter Henrik. Ja, du sa min Henrik. Det står på paketet. Till min line från din. Men visst, du är ju tomten är ju pappan till alla barn, eller hur? Just det. Det är väl bra. Det här var lite konstigt tycker jag. Hur har han orkat med? Det första stamcellerna kom från tomten. Det är line från Henrik. Det här är konstigt. Det är ganska stort. Ska du inte varför vill du tagit till henne? God jul Herman önskar han. Hejsan. Aline från Ja, de. Tim Tom Tam Ylva Nils. Det är inte bra. Från min gudmor.
Onko väliin? Kappake tax. Heino. August. August från vem? Det stod inte. Det var August. Ja, det går till censuren. August från okänd sätt. Jag är okänd. Det kan ju vara snabbt. Jag kan passa till. Vad är det talibanerna skickar det här? Eitax. Mamma Line. Från mamma Line. The big mamma. Alltså en big heart. Och du Alex önskar August. Du Henke önskar. Jag börjar den. Tomtens lättbyggspresenter i år har Ja, det är vissa fått dålig år. rygg. Till ända från August och Line. Vadå? En. Jaså? Från August och Laine. Tackar, tackar. God jul Christian önskar August. God jul Aline önskar August. Ingen var God jul Helga önskar Line August. Inte några paket. det började ju... Här har vi en som inte varit så här tiden. God jul August. Jag borde ha varit Kan du så. läsa? Av Henrik. Henrik den store måste det vara. Det måste vara din Henrik. Det där är dagligt vissa paket. Från dagens största herren Henrik. Mamma låtsas att jag bara sätter mig händerna. Hallå, pappa. God jul. God jul August önskar mamma. Det är lite dataskick med. Då ställer vart så. Från... Den lilla syrran. Har du någon stor syra också? Det är Herman från din syster. Vem är din syster? Lia. Lilla söta Anine. Jag är jätterolig. Okidok. God jul mamma från Lia. God jul mamma Lia från Herman. Mamma Lia. Mamma Lia från Herman. Nej, den är bra. God jul Den pappa. bästa. Hej nå. Kan vi lägga här vid Behandlat. lägga ut på. God jul Herman önskar mormor och morfar. God jul Christian från mormor och morfar. God jul Benke önskar farmor och farfar. God jul Alex önskar farmor och farfar. Så yes, där går det. God jul till kvällens värdinna Lia. Även ifrån mamma. Säg mamma. Hej då, hemma till Lisa. Säg Så, mamma. Hej då. Han verkar snäll, alltså tunga grejer. Till Line, Emma till Isas Line eller Emma till Isas? Så är det du. Det är de fina julekläderna. Och så har vi Den har också fina julkläder. Henrik E önskar Helga och M. Henrik E. Och det är Henrik E. Henrik E kommer senare. Det är Henrik No. Var hamnar den då? Och gråt. vilken otur du har fått att hänga. Här, ett strykbord. Så det fungerar det. Det finns ett antal paket på Henrik som kommer. Vem är det som kommer stryka här? Kan det vara Christian som får stryka? Han kanske får stryk. Strykbord till Christian för mamma och pappa. Oj, stryk. Fast jag måste byta den när den är jäkla skev. Alltså. Strykjärn.
Här har vi God jul till Janine. Jag önskar När kan det lukta stort? mormor och morfar. Vi lämnar den här. Bra idé. Ja. Nu ska vi... Samtal nu. Nu sjunger vi en sång. Nu sjunger vi en sång. Nu är det jul igen! Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar Till påska! och nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen varar till påska. Och det var inte sant och det var inte sant för däremellan kommer fasta. För det var inte sant, För det var inte sant för däremellan kommer fasta. Tjo, hoj. Ja. Vad har ni köpt? Jag behöver köpa till den. Där har käppen. Nej. Tack så mycket tomten. Tack så mycket tomten. Tack så mycket tomten. Kom igen nästa år. Du får gärna komma igen. Ja, Tomten, god jul! Du, och ge... Ja, låt min fru vara. Inga pussar. Oj, gud vad äckligt. Alltså, det är jättegott. Kör vidare, mamma. ni pysslar sånt här. Det får gubbar med sig. Nej, var snälla i år igen. Kom igen nästa år. Hallå, hallå, hallå. Nej, jag hittar inte. Mamma, jag har blivit en Lena. Ja, precis. Klockan. Jaha, Emily. Hur är det? Alexander, hur är det? Henke, hur är det? Det är en stor blandning här. Och Helga, hur är det? Ni måste vara gladare. Ni ser ut som ni har sån problem med livet. Bra. Det kommer bara med en ruta vidare. Jag gör ingen privatliv, men då får jag gå till någon som har en eller skaffa en själv. Det finns ju flera sådana här. Så på vinterns hittills kallaste dag, det är ju lite egendomligt kanske, men därtill var vi nödda och tvungna. Inte att det ska vara kallaste dagen, men att det var vinter när det var vår salong. Och det beror ju på, som ni vet, att vi håller på att få ett nytt stort kulturhus. Och från början var det inte meningen alls att vi skulle få ställa ut i år. Därför att det skulle rivas och flyttas redan från 1 januari. Men så stora affischer ute här utanför, så man ser hur det ska byggas, hur det ska bli. Men vill man se lite närmare hur just kulturhuset ska bli, så har jag lite broschyrer som ligger på Vi är inga bra statister ute. Dåliga statister. Har du fått någon konstupplevelse här? Nej, jag har inte tittat på konst. Påminner, det var precis när vi hade kommit tillbaka. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han
leva ut i 100:e år. Ett fyrfaldigt leve för Henrik. Han lever. Hurra! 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 Det blir inget, det är inte på va? Nej, det ska vara på. Det ska knäppa på kameran. Och sen tar vi på estniska. Ja, nu fotograferar jag. Jag sjöng också. Ta om igen, Helga. Ja. Sjung nu. Taelaku, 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 taelaku. Ja teine korta elaku, taelaku, taelaku. Ja kolmas korta elaku, taelaku, taelaku. Ja 1000 korta elaku, taelaku, taelaku. Ja tema õitse, õitsegu, se õitsegu, se õitsegu. Ja klaasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja klaasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja klaasid kokku kõlagu, need kõlagu, need kõlagu. Ja kolmekordne elagu. Henrik, elagu, elagu, elagu. Han lever! Ni får gärna prata. Ja, Det är ljudfilm. det är gott och visst. Känner du dig firad? Ja, jag känner mig väldigt firad. Ja, 50. Det känns bra att... Då är man jättegammal va? Och jätteung. Jag skrev faktiskt på Facebook att nu har jag... Vad skrev jag? Jag har levt väldigt länge känns det som. Så nu börjar jag tänka på slutet. Men det är ju jättelångt bort, kan vara konstigt. Så kan man tänka, ja. Jag menar... Hej August. Tänk om jag blir 100. Hej. Då är det lika lång tid. Ja, Då ska jag berätta något Helt för er. fantastiskt. ja precis. Och det är inte omöjligt. Det är bra långt om man tänker. Det ska jag klara. Då ska jag berätta. När vi får mera väggar då. Ja, just det. Ja, ja. Men Vet du att vi har fått Estlands TV i Sverige? Va? Ja, vi har fått Estlands TV. Ja, då... Men inte... Aha. Christian kom också. Där ska han in och hemma sitta sen. Ja, men nu ska de stå. Ja. Och nu kör vi. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100:e år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100:e år. Och ett fyrfaldigt leve för Lia. Hon lever. Hurra! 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 Och så upp på estniska. Taelaku, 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 ja teine kord taelaku, taelaku, taelaku. Ja kolmas kord taelaku, taelaku, taelaku. Ja 1000 kord taelaku, taelaku, taelaku. ja Tema tema öitse, öitsegu, se öitsegu, se öitsegu. Det var det Ja vackraste jag kolmekordne hört. elagu. Lia! Elagu! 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 Det var det vackraste jag har hört på Vi- 47 år. Vi vill höra på norsk också. Nej, nej. Kolla Balder, han har bara somnat. Han bara, nej, fly. Tack, tack! Får jag öppna presenten nu? Ja, öppning, öppning. Nej, där sitter Johanny. Är det någon som kan hämta en sax? Ja, det är där. Här var där. Hämta en saxpenna. Hur var det? Vad fick du av din familj? Jag fick en hjälm, ett par handskar med strumpor och en liten påse med ryktsaker. Jaha. Allting till häst. Nej, till mig.
Får vi se vad du får för presenter. Hästen ska inte ha hjälm i alla fall. Det vet man aldrig. Ja. Vad är det där då? En mobil! En mobil? Är det? Membra vid känsliga slemhinnor. Ska du Den där? är från? Det är nog från jultomten tror jag. Gör inte som ögonen. Membra. Okej, jag får uppläsa. Titta! Ja. Men har du... Eftersom den här grodfamiljen så... Var har du hittat den? Du har inte gjort den där? Du har köpt den? Inte gjort den för det var utan cement, men jag har målat den. Jaha! Och har du stoppat in den där själv? Nej. Cool. Ja, den var på när jag... Jättefin! Vad cool! Vänta, håll upp den ska jag... Vi har ju lite grodor. Vi har Jaha. grodor där. Mm. Grodfamiljen. Den har ingen dubbelklass längre. Vi delar den. Vi är snälla barn. Vad är det där för Mer medicin? medicin. Det här var Citodon. Nej, det här är Blue Eye. 1 tablett per dag. För ansträngda åldrande ögon. Jag bara skojar. Det är alltid med. Det där är jag! Det där är jag! Har inte sett Facebook? Uggla! Det är Facebook-figuren. Facebook, det är jag. Men det var ganska lik mig. Ja, På Facebook. faktiskt. Ja, Det är fin. det ska vara Facebook. Jättefin. Det här är den bästa presenten alltså. Va? Tack så mycket för plasten. Ja, tack här också. Många roligt. Och så lite mer medicin. Nej, se på det! Åh, kolla. Kolla. Tackar. Vad fint! Tack så mycket. Tackar. Grattis. Tack så mycket. Får man en kram? Ska jag krama kameran eller? Här sitter en av hästhandlarna i Sunnersta. Just har tittat på en häst. Och här sitter den andra hästhandlaren. Eller hur? Vad var det för sorts häst då? Med 4 ben. Ja, men var det en hanne, Ett öra. en hanne eller en hona? En vallack, en D-ponny, 145 cm, står i 10. Hur gammal? Kråkornas dag. En 99, som precis lika Ja, gammal det är som man någonting inte. att höra, tror ni. Det var jättefin. Ska ni köpa den? Ja, vi får se kanske. Jaha, Är det samma... Med Henrik. ja. Vad är IT-killen nu då? Oxelösund. Jaha. Vad Ska gör ta han där? bort dem löta så det är det. Vad gör han där då? Nej, men kolla i Facebook. August, vad gör Kanske Henrik i inte är Oxelösund? där. Vad gör han i Det här är Oxelösund? Facebook. Jag vet inte. Vet inte du? Men om du alltså tittar på Facebook i datorn. Först så blir, på en del så blir det att du Ja, jag säljer vet, först. jag Men, vet. så kolla först innan du slänger. 100 bilder. Ja. Jag är en tålmodig kille. Har du inte märkt det? Ja, fast barnslighet. Okej, ta dem där. Inte du kör. Jag Hej då! Vad fan tror du håller på med? Kom här, kom Jag fick en. Det är dåliga. Nu är det helt kört. Det kan Harry Potter. Kom alla små dinosaurieungar, kom! Oj, de bara smiter undan hela tiden. Skicka! Nej! Nej, du rök! De är inte så rök. Nej, kom!
Stopp! Okej. Stopp! Stopp! Anine. Stopp! Henke och Alex räknas inte utan ni är tävlande. Men ni får välja en om ni vill tävla mot Henrik eller Lia eller Heino. Alltså ni ska vinna. Ni ska ha tennisbollar. Jag kan flera hålla på samtidigt. Ni ska... Heino, lyssna. Tyst i klassen. Ni ska studsa dubbelt så många gånger som ni är gamla. Så att om Herman är 9 år värst så för kan Alexander. studsa 18 gånger. Och Alex får ju studsa bra många gånger. Så här. Vad är det, 40 gånger va? Okej. Det ska vara 5 minuter. Internationella luftschacksligan. Nej, gå över svarta. Vi ska vara någonstans i mitten för då kommer vi göra alla håll och kanter. Jag får se överst. Ska det stå och måla där? Det är nog igår månad. Torka fingrarna. Ser man? Du får inte ha så mycket vatten. Du får inte ta så mycket vatten. Det är också mamma. Hej hej! Åh, vad kallt ute. Vilken julafton va. Det är så kallt. Ja. Är det inte det? Nej, påsk. Okej. God påsk. Nej, jag menar glad jul. Hej! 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 Vad har ni gjort då som ni har Målat ägg och kört för att fira påsken då? Ja, jag har gjort målat ägg, kört uppgifter. Hur många ägg har du målat? 3. Vem har målat mest med ägg? Jag. Oj. Jag borde ha gjort det. Oj. Utgår Ja, från jag tror det. att det är lite äggmålarpriser här. Gud vad taskigt. Kommer jag vinna? Vad är Gumundunna? Jag vet inte. Hur många? Ja. Här. Målar du några som såg ut som fiskar? Nej. Nej. Och här. Du som målade mest. Där. Och, Han är 2 partier. han är med. Och Kärringen börjar kasta. Jag får i alla fall ta emot dem. Alex, var beredd! Vad säger ni röd om näsan? Jag tror påskäringen har tagit sig en hurring på morgonen. Kasta inte in det. här är då platt paket. Här Det är platt-tv. och Det var platt-tv. Permanenta på i glasögon. Då hade man så här mörka glasögon här. Så det Ja, kommer du inte får vara... beredd. Kommer jag också se sådär? ja, vad kul. Jag var inte cool. Ja, nu kan ni ha som hatt. Du fortsätter till blåkulla. Får vi öppna den? Hon säger lantlolla, jag säger Hej hej! Hej då! Ja, då ska vi se, här har vi ett helt gäng M&M's. Ja, de ser ju ut som godbitar allihopa.
Ska vi se om de hittar sina platser. Ja, det är Karin och så är det Adam som gör för det här gänget helt enkelt. Ja, Adam. Kan du berätta lite om M&M? M&M är ju döpt efter smågodis som vi har med alla våra orkester. Vi har konfetti och nonstop också. Ja, och Smarties förstås. Ja, så det här är den yngsta av godisorkestrarna och vi kommer spela 3 låtar och vi börjar med en som heter Sea Jam Blues. Härligt. Sea Jam Blues. Nu är det lite teknikproblem här. Adam ville korrigera lite och ja, kontakterna åkte ut. Nu är det bra igen, va? Måste han kolla att tangenterna låter som de ska. En, två, tre.
Mollan. Det där var en som heter Mollan. Svensk tretaktslåt kan man säga. Som är påhittad för blåsorkester. Vi ska spela en som heter Red Stamp. Ja, sista låten blir Red Stamp. Nej, jag ser det. Nej, jag vinkar till Thank
ge en liten ros hem innan man går. Så när ni lämnar scenen så får ni en liten ros på varsin sida. Tack ska ni ha! Nu är det film. Sitt still nu då. Helt stilla. Yes, då så. Ska jag hålla in medan du plockar ihop det? Försiktigt så det blir illa då. Ska han ta hem saxofon? Annars verkar det Han sov och sen så höll han bara på jättekonstigt. Så vaknade han av det själv och bara... Ja, nu då. Ja må de leva, ja må de leva, ja må de leva ut i 100 år. Ja visst ska de leva, ja visst ska de leva, ja visst ska de leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för dem. Hurra! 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 Och nu blir det på estniska. Ela goda, ela goda, ela goda, ela goda. Ja teine korda, ela goda, ela goda, ela goda. Ja kolmas korda, ela goda, ela goda, ela goda. Ja tuhat korda, ela goda. Nadela go, nadela go. Ja nende öinse, öitse go, se öitse go, se öitse go. Ja kolme korda elago. Elago, elago, elago. Och nu blir det Tagallo. Maligayang bati sa'yo, maligayang bati. Efter 20 år så Grattis! Födelsedagen! Ingens födelsedag, men vi firar alla båda. Ja. Då kan ni vara glada ni tre i alla fall lite grann. 1, 2, 3! Visst är du lång? Det är lika långt som jag nu. Han är nog 72. Jag är nog 74. Han är 74. Get till datorn. Du får hålla Men läs vart det är ifrån. Herman. Står det inte något där? Vem är det ifrån då? Jag har ingen aning. Men man skickar inte Vem är det som har gett det paketet ner? Det vita kuvertet. Ja. Det är från Det står Sollentuna.
Läs kort. Vem är det fram? Rygg mot rygg. Men Henrik är lika som Henrik. Och vi ser... En bok. Varför blir det 16? Det är före. Grattis Herman, älskar August, Line och Henrik. Vad är det för bok? Det är 412. Är man glad då? Bra bok. Jag sätter jag arg ut men... Ja, du får skansa inte hur man kör. Vem är det? Kanske. Det kan jag göra ikväll. Om det är smak. Och så ser man, vet inte vad det är för något. Ja, vilken njutare. Jag kan bara kolla på en av foten. Njuter henne ordentligt. Ligga på rygg. Herman från mormor och morfar. Han måste vara rak i ryggen. Den här rak i ryggen? Ja, är det här rak? Ja, han är inte samtidigt. Christian har fått... Tack så jättemycket. Gillar du? Ja, tack. Gud, han är ju jättenervös. Och så kommer... Det är på när en kompis som har maskinen. Jättefint. Sådana tröjor måste se. Alltså, typ den här Ratchet and Clank. Ja, Så vad är det? Grattis Balder. Ja, exakt. Känner du igen dem på något sätt? Jag tänkte på det att du kommer nog att se att det är återanvändning. Jag vågar inte titta. Kanske inte kommer ihåg. Hennes mamma så när vi hade födelsedagar eller jul så hon samlade ihop vartenda papper och vek ihop. Ja. Och vartenda snöre. Det var inte så sönder som han. Nej, just det. Just det. Grattis hemma från mormor och morfar. Ja. Ja, bra. Vad säger man då? Tack så jättemycket. Bra, då väntar vi tills här. August också öppnar. Nu är det August sista. Hej då Christian. Direkt. Ja, exakt. Nej, hej. Du har ju inte ens ett Facebook-konto. Du kan inte se. Jag har inte råd med Facebook-konto. Får vi se vad det är för något? Det är gratis. Vad är det för något? Jag skiljer folk så mycket pengar som jag inte vet vad det är. Det är för mycket fiender. Jättecool. Det är renslighet. Jättefin. Någon gång ska jag skaffa det. Är det okej? Hej då. Hej då. Vi sparar Du behöver inte gå ut med eget namn. Men som måste jag två. Mot landet. Ja, det får ingen grej. Alltså, han är nästan längre än du. Ja, det är det. Jag tittade idag. Nej, du är längre än gillar det så här. Du har lite hår. Men då var det redan, då hade gått en månad, då var det dags att klippa sig. Det är den övre gränsen. Grått hår här. Mamma. Hur långt har han då? En centimeter? En hel centimeter? Pappa, kan inte du vara som Heino och gå sådär hela tiden? Man kan yngre, även Petter är yngre. Men Heino har inte sällan. Hon har med sig kvar. Herman, får du ha någonting eller? Glass eller äppelpaj? Det finns väl ingen autopilot på båten? Autopilot? Ja, där såg du. Haha. Eller fickparkering? Jag vill säga åk, så det går autopilot. Du bara kan gå och lämna och sen säga åk till Vaxholm och sen åk till Vaxholm. Så kanske det hänsyn till andra båtar och sånt.
Jag tänkte jag kan ju sitta som den italienska kaptenen eller den där som typ... Eller hur? Ja, Ja, med någon ukrainsk tjej eller... Skandal beauties istället. Åka nära. De hade inte lika bra utrustning.